vetenskap och pseudovetenskap. I den här filmen ska jag prata lite grann om vad pseudovetenskap är för någonting. Och för att förstå vad pseudovetenskap är så behöver man ha lite koll på vad vetenskap är. Så har du inte sett filmen där jag pratar om vetenskap och vetenskaplig metod, gör det innan du tittar på den här. Men vetenskap och pseudovetenskap, de heter ju nästan samma sak. Och det är för att det är nästan samma sak, men det finns väldigt, väldigt stora skillnader också. Och vetenskap, det har jag ju pratat om tidigare, att inom det som vi kallar för vetenskap så följer man det som kallas för vetenskaplig metod. Det vill säga frågeställning, hypotes, tester och så vidare, så vidare. Och någonting som också är väldigt typiskt för vetenskapande är att man har en inre granskning. Alltså man granskar dels sig själv som vetenskapare, men man låter sig också granskas av andra personer, både av experter och av media och andra personer. Så att den här granskningen är en väldigt, väldigt viktig del i det som vi kallar för vetenskap. Men om vi kommer till det här med pseudovetenskap då. Pseudo, det betyder falsk. Så att man skulle kunna säga att pseudovetenskap är falsk vetenskap. Det vill säga någonting som utger sig för att vara vetenskapligt men som faktiskt inte är det. Och någonting som är typiskt för pseudovetenskap är att det inte är baserat på vetenskaplig metod. Man har alltså inte följt det här schemat för hur man tar reda på saker utan man har gjort lite hur som. Det är till och med så att det ganska sällan pseudovetenskap bygger på tester överhuvudtaget. Det kan vara så att man inte har testat ifall det man påstår eller säger faktiskt stämmer med verkligheten. Och vi saknar också den här inre granskningen. Det finns ingen som kommer att granska det man påstår. Det kan till och med vara så att man är en motståndare, man vill inte bli granskad snarare än som det är inom vetenskapen där man vill bli granskad. Här stöter man det ifrån sig. Utan pseudovetenskap bygger oftast på förutfattade meningar om hur man vill att saker och ting ska fungera eller hur man tycker att saker borde fungera, hur man tror saker fungerar och så vidare. Man kan använda sig av vetenskapligt språk och man kan använda sig av olika matematiska formler eller sådär. Men det betyder inte att det nödvändigtvis faktiskt stämmer. Utan man tycker att någonting borde vara på ett visst sätt och så bestämmer man sig för att så är det. Och ett bra exempel på vad som är vetenskap och vad som är pseudovetenskap, det är astronomi och astrologi. De låter väldigt lika men de är väldigt, väldigt skilda. Och de har en gemensam historia. De här har funnits med oss sedan antiken och då var de en och samma disciplin. Men astronomi då, som är det vetenskapliga av de här två, bygger på vetenskaplig metod. Man kan göra korrekta förutsägelser med hjälp av astronomin. Och astronomi, det handlar ju om det här med galaxer och planeter, stjärnor och universum. Och man har gjort olika tester, man har gjort framförallt observationer med hjälp av olika typer av kikare och teleskop. Och med hjälp av det så har man då kunnat göra ganska korrekta, eller man gör korrekta förutsägelser med hjälp av den teori man har byggt upp. Medan då astrologi bygger på förutbestämda principer om hur saker och ting fungerar och hur då de här himlakropparna påverkar oss på jorden. Men man kan inte göra korrekta förutsägelser med hjälp av astrologi. Hur mycket man än räknar på det så blir det inte korrekta förutsägelser. Man kan göra ganska vaga förutsägelser, men man kan inte göra de specifika så som man kan inom astronomin. Utan det är snarare en fråga om tycke och tolkning som är väldigt subjektiv. Till skillnad från i astronomin när man kan få exakta värden. Så astronomi, det är det vetenskapliga, medan då astrologi, det är pseudovetenskap. Och ett område där det förekommer väldigt mycket pseudovetenskap är det som kallas för alternativmedicin. Och alternativmedicin, det är olika typer av medicinska eller sjukdomsbehandlingar. Men till skillnad från det du får på vårdcentralen så är alternativmedicin inte reglerat av staten.
Om du går till en vårdcentral så får du vård som är vetenskapligt bevisad fungerar. Det får du inte när du går till en alternativmedicinsk behandling. Med det sagt så finns det vissa typer av alternativmedicinska behandlingar som faktiskt fungerar. Och de finns också ofta upptagna inom den traditionella medicinen. Men inom alternativmedicin så finns det inga garantier och det är väldigt, väldigt blandat. Och en vanlig form av alternativmedicin, det är det som kallas för homeopati. Och homeopati bygger på en liten feltolkning av det här kemiska säget lika löser lika. Och bygger på att man genom att göra spädningar av vissa ämnen så kan man då bota olika typer av sjukdomstillstånd. Men det finns inga vetenskapliga bevis överhuvudtaget över att homeopati faktiskt fungerar. Jag har lagt till en liten film om homeopati i den här spellistan, så kika gärna på den. En annan pseudovetenskap som är ganska vanlig inom alternativmedicin, det är akupunktur. Och akupunktur är en gammal kinesisk medicinsk tradition där man sätter nålar på vissa punkter för att då påverka olika typer av sjukdomstillstånd, till exempel smärta eller illamående. Och akupunktur är ett sådant område där det faktiskt finns en vetenskapligt bevisad effekt på vissa typer av akupunktur, till exempel mot smärta. Medan det inte finns vetenskapliga bevis för andra typer av akupunkturer. Så här är det väldigt blandat. Så man kan faktiskt få akupunktur inom vanlig traditionell medicin också. Till exempel vid barnafödsel kan man få akupunktur för att mildra smärta. Zonterapi är en annan typ av alternativmedicin och en pseudovetenskap där man genom att trycka på olika punkter under fötterna ska då bota vissa typer av sjukdomar. Så genom att trycka till exempel på leverpunkten så ska man då stimulera botandet av leversjukdomar och så vidare. Healing spinner vidare lite på samma sätt, fast där healing går ut på att man från ett objekt eller från en annan person överför energier och på så sätt ska man bota någon. Men det finns inga vetenskapliga bevis för att det här faktiskt fungerar. Och det som de flesta av er kanske känner igen, det är det här med detox. Och det finns jättemånga olika typer av detoxkurer. Det kan vara att man ska sätta ett plåster, att man ska dricka en typ av juice, att man ska dricka något visst te. Det finns allt möjligt. Det finns detoxfotbad och så vidare. Och grejen med detox, den är att man genom att äta eller dricka vissa saker eller att inte äta vissa saker är att man ska rensa kroppen på gifter. Till exempel dricker man ett visst te så ska det driva ut vissa typer av gifter. Det är inte så kroppen avgiftar sig, utan vi har speciella organ som avgiftar vår kropp, nämligen levern och våra njurar. Och det gör de alldeles utmärkt. Så att man kan inte göra sig av med gifter genom att ta på sig ett visst plåster eller dricka ett visst te. Det fungerar inte. Däremot så ingår det ofta i en detoxkur att man ska äta väldigt hälsosamt, inte dricka alkohol, inte använda nikotin och så vidare och så vidare och så vidare. Och det gör ju ofta att man känner sig hälsosammare än vad man faktiskt är normalt sett, för att man äter helt enkelt mycket, mycket bättre och undviker sådana saker som är bevisligen dåligt för en, som till exempel alkohol och nikotin. Förutom inom alternativmedicin så är det också ganska vanligt med pseudovetenskap inom hälsokost. Och då får man ju ha lite koll på vad är ett hälsokostpreparat kontra ett läkemedel. Och ett läkemedel, det har en vetenskapligt bevisad verkan. Och det är Läkemedelsverket som kontrollerar det här. Det får inte kallas läkemedel om det inte finns en vetenskapligt bevisad verkan. Någonting som också är en fördel med läkemedel, det är att det också finns dokumenterade biverkningar. För det finns det faktiskt hos de allra flesta, eller jag skulle vilja säga alla läkemedel. Sen kan de vara mer eller mindre svåra och är kopplade till överdosering och sådana saker. Men det finns dokumenterade biverkningar. Man vet om vilka biverkningar som kan finnas. Och det är väldigt, väldigt bra.
Så om man tittar på till exempel Alvedon och Ipren som är receptfria läkemedel så är just det läkemedel. Vi vet att de här pillren funkar mot det som de säger att de ska funka mot. Och vi vet också att om vi äter för mycket så kan vi få vissa biverkningar. Man kan vara känslig mot de här och det finns dokumenterat i paketet när man köper ett paket Alvedon eller Ipren. Hälsokost däremot är inte reglerat av Läkemedelsverket och det finns heller ingen vetenskapligt bevisad verkan. Sen är det så att vissa hälsokostpreparat har delvis en verkan. Det kan vara så att den aktiva substansen som finns i ett hälsokostpreparat kan ju också finnas i ett läkemedel. Fast i ett läkemedel så är det upprenat och doserat på korrekt sätt. Hälsokost är oftast inte lika starkt och det finns heller ingen korrekt dosering på samma sätt som det finns hos läkemedel. Och det är snarare Livsmedelsverket som reglerar hälsokost. Och de kollar ju då inte om det finns någon verkan som de läkemedlet eller som hälsokostpreparatet påstår sig ha. Utan Läkemedelsverket kollar ifall det är giftigt att äta eller inte. Och det finns heller då inga dokumenterade biverkningar. Det kan finnas det, men det finns inget krav på att det ska finnas med. Och det kan ju bli lite klurigt ifall man äter vissa läkemedel så kan hälsokostpreparat ha en motsatt effekt på de läkemedlen som man äter. Och vet man inte om det så kan det bli ganska tokigt. Och när det kommer till det här med att bevisa någonting ifall någonting faktiskt funkar så handlar det ju väldigt mycket om att man måste testa ifall det funkar. Testet är väldigt, väldigt centralt i vetenskaplighet. Och när man testar någonting så är det kanske lite knöligt i början när man ska börja testa saker och sådär och ta reda på saker. Det här med frågeställning och hypotes. Måste man verkligen ha med det? Man vet ju på ett ungefär vad det är man ska göra. Men det är faktiskt ganska viktigt att man har en tydlig frågeställning och att man har en tydlig hypotes så att man vet att man faktiskt testar det man faktiskt vill testa. Det handlar om att man ska avgränsa sig så man inte råkar av misstag testa massa andra saker. Så att man sen i slutändan kan dra en slutsats om det stämmer eller inte stämmer. Så att det är lite knöligt men faktiskt helt nödvändigt. Och det är oftast mycket enklare att testa en sak i taget. När man testar grejer så försöker man liksom ta bort grejer som kan störa eller som kan påverka resultatet. Så att man vet att det man faktiskt testar är det man testar och att det är det som ger en effekt eller inte. Sen om man testar så är det väldigt viktigt att testgruppen som man testar på, om man nu testar på människor till exempel, att den är ganska stor. Ju större testgrupp, desto bättre. Och det har att göra med att ju större testgrupp man har, desto mindre roll spelar slumpen. Det kan ju faktiskt slumpa sig så när man testar på en väldigt liten grupp att det visar sig att det man testar fungerar. Men om man testar på flera så försvinner det. Så att ju fler man testar på, desto bättre är det. För då spelar slumpen mindre roll. Det är också viktigt att man har en kontrollgrupp. Alltså man har en grupp där man inte gör någon förändring överhuvudtaget. Så ska man till exempel testa ett läkemedel. Då har man en grupp som inte som får, om man ska testa ett läkemedel, att man har en grupp som får testa fake-piller. Medan den andra gruppen testar de riktiga pillren. Och blir de som får de riktiga pillren då bättre, då vet man att ja, men då har det en effekt. Men om båda grupperna blir lika bra, ja, då har det kanske inte så stor verkan. Och det här med kontrollgrupp är också väldigt viktigt för att komma runt det här som kallas för placebo. Och placeboeffekten kan man säga, det är att en person upplever en effekt trots att det man har testat inte har någon effekt. Alltså man får ett fejkläkemedel men blir ändå frisk.
Och det har att göra med många olika funktioner, framförallt i vår hjärna, som gör att vi väldigt, väldigt gärna vill att saker och ting ska fungera. Och dessutom, tillsammans med det, så är vår kropp väldigt duktig på att läka sig själv, om det är ett läkemedel till exempel som man testar eller inte testar då. Och man kan kolla placeboeffekten genom att ge då en grupp sockerpiller som har ingen aktiv substans överhuvudtaget, men de upplever sig ändå friska. Det är då placeboeffekten. Man har också upptäckt placeboeffekten när man gör så kallade låtsasoperationer. Det vill säga, man har utfört till exempel en knäoperation utan att faktiskt åtgärda någonting i knät. Men patienten upplever ändå att knät har blivit bättre efter den här låtsasoperationen. Så stark kan placeboeffekten vara. Och placeboeffekten, den ser också lite olika ut i olika kulturer. Som i Sverige till exempel, där har vita läkemedel, alltså vita piller, väldigt, väldigt hög trovärdighet. Därför fungerar vita piller lite bättre på svenska patienter. Medan det i Storbritannien så funkar olika färger på pillret mycket bättre beroende på vilken åkomma det är. Är det ett piller mot mensvärk till exempel, så funkar det lite bättre om den är rosa än om den är vit. Så att det finns också en kulturell aspekt på det här med placeboeffekten. Och vi vet också att den kan vara väldigt, väldigt stark. Så att det kan vara lite klurigt att komma runt den här ibland när man ska testa olika saker. Inom kosmetika så är det också väldigt vanligt med just pseudovetenskap och dåliga tester. Väldigt sällan så har olika kosmetiska preparat någon bevisad verkan. Gör den här krämen verkligen att man får slätare hud? Väldigt ofta, om det har blivit testat, så är oftast testgrupperna väldigt små. Och de är oftast inte speciellt bra utformade, de här testerna, när man har utfört dem. Vilket gör att man egentligen inte kan dra de slutsatserna som kosmetikaföretaget drar. Det är väldigt sällan att man glömmer bort att ha en kontrollgrupp. Och placeboeffekten påverkar också de här testerna väldigt mycket. Och det är sällan de har testet är utformat så att man kan eliminera placeboeffekten. Så när olika typer av kosmetikaföretag påstår vissa saker, så är det inte alltid, det är väldigt sällan skulle jag vilja påstå, som de faktiskt är uppbackat med någon form av vetenskapligt test. Däremot så ska all kosmetika vara testad ifall det är giftigt eller allergiframkallande. Det testar man väldigt noggrant. Och när vi rör oss i samhället så möts vi hela tiden av massa olika typer av påståenden som kan ha ett vetenskapligt innehåll, men det är inte alltid de har liksom någonting vetenskapligt bakom sig. Som till exempel det här påståendet att man bara använder 10% av hjärnan. Eller att man bara använder 10% av sin hjärnkapacitet. Det är ett jätteuttjatat påstående som inte har någon som helst vetenskaplig uppbackning. Men man hör det ändå lite då och då i media, i filmer och så vidare. Andra vanliga påståenden är att sådana här vattenvirvlar, när man till exempel tömmer ut vatten i ett badkar, alltid snurrar åt höger på norra halvklotet och åt vänster på södra halvklotet. Det stämmer inte heller. Och vi har flera sådana här. C-vitamin kan inte bota några förkylningar. Blixten slår absolut ner på samma ställe 2 gånger. Det är ju det som är hela grejen med en åskledare till exempel, är att man vill att blixten ska slå ner på ett specifikt ställe. Så det här stämmer inte heller. Delfiner har heller inget eget språk. De kan kommunicera, men de har inget språk, så som vi definierar språk. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Många av de här påståendena kan ha någon typ av vetenskaplig förankring, men den är oftast väldigt, väldigt grävd. Långt nedgrävd i påståendet, och man ska ta sådana här påståenden med en liten nypa salt och tänka kritiskt.